Det är jättesoligt och grönsätter. Så jag byter dem till en badväxt. Sen spyr jag ut nu henne över en hink vatten, mitt huvud. Och jag kommer inte att prata eller någonting då, för mina föräldrar är där ute och jag vill inte störa dem när de solar. Så att jag säger direkt nu, hoppas ni gillar den här videon, så ni faktiskt klickar tumme upp, kommentera och prenumerera jättegärna. Så hörs vi i nästa video. Men nu kommer klippet. Men far nu grejer den maskin så sen står hon och Kenny och pratar lite. Sen hör hon bara Marie bara Kenny. Men vad fan håller du på med liksom? Så då fixar hon den. Så tar hon ju den tvätten hon har och så lägger hon in den i maskin. Så hon tänkte, hon tar ut det där. Sen lägger hon in nya maskiner. Då hade ju Kenny fått åtna liksom och ta ut grejerna liksom. Men hon sa det också, det är störande för det är samma sak i färgen igång. Någon tvättar. Jag filmar. Ja. Handduk, det är bara soltorkare. Nej. Nu ska jag få hålla. Mm. Fyster det? Ja!